Vid den tiden fick landsfursten Herodes höra ryktet om Jesus och han sa till sina tjänare: "Det är Johannes döparen. Han har uppstått från de döda och det är därför dessa krafter verkar i honom." Herodes hade nämligen låtit gripa och binda Johannes och sätta honom i fängelse på grund av Herodias, hustru till hans bror Filippus. Johannes hade sagt till Herodes: "Det är inte tillåtet för dig att ha henne." Herodes ville döda honom, men han var rädd för folket eftersom de ansåg att Johannes var en profet. Så kom Herodes födelsedag. Herodias dotter dansade inför gästerna och Herodes blev så förtjust att han lovade med ed att han skulle ge henne vad hon än bad om. Hon uppmanades då av sin mor att säga: "Ge mig Johannes döparens huvud här på ett fat." Kungen blev bedrövad, men för edens och gästernas skull befallde han att hon skulle få det. Han lät halshugga Johannes i fängelset. Johannes huvud bars in på ett fat och gavs åt flickan och hon bar det till sin mor. Johannes lärjungar kom och hämtade den döda kroppen och begravde den. Sen gick de och berättade det för Jesus. I andens kraft vände Jesus tillbaka till Galileen och ryktet om honom gick ut i hela trakten däromkring. Han undervisade i deras synagogor och blev prisad av alla. Så kom han till Nasaret, där han hade vuxit upp. På sabbaten gick han till synagogan som han brukade. Han reste sig för att läsa ur skriften och man räckte honom profeten Jesajas bokrulle. När han öppnade den fann han det ställe där det stod skrivet: "Herrens ande är över mig, ty han har smort mig till att predika glädjens budskap för de fattiga. Han har sänt mig för att ropa ut frihet för de fångna och syn för de blinda, för att ge de betryckta frihet och predika ett nådens år från Herren." Sedan rullade han ihop bokrullen, räckte den till tjänaren och satte sig. Alla i synagogan hade sina ögon fästa på honom. Då började han tala till dem: "Idag har detta skriftställe gått i uppfyllelse inför er som lyssnar." Men alla vittnade mot honom och häpnade över det nådens ord som utgick från hans mun. Och de frågade: "Är inte han Josefs son?" Då sade han till dem: "Utan tvekan kommer ni att vända detta ordspråk mot mig. Läkare, bota dig själv och säga: 'Vi har hört allt som hände i Kapernaum. Gör det också här i din hemstad.'" Och han fortsatte: "Amen, säger jag er. Ingen profet blir erkänd i sin hemstad. Jag säger er sanningen. Det fanns många änkor i Israel på Elias tid, då himlen var tillsluten i 3 år och 6 månader. Och det kom en stor hungersnöd över hela landet. Ändå blev inte Elias sänd till någon av dem, utan bara till en änka i Sarepta i Sidons land. Och fastän det fanns många spetälska i Israel på profeten Elias tid, blev ingen av dem renad, utan endast Naaman från Syrien." Alla i synagogan blev ursinniga när de hörde detta. De reste sig upp och drev honom ut ur staden och förde honom ända fram till branten av det berg som deras stad var byggd på och ville störta ner honom. Men han gick rakt igenom folkhopen och vandrade vidare. Jesu tillrättavisning och speciellt hans jämförande av Nasaret med Israels förfall och avgudadyrkan under Elias dagar hetsade upp hela församlingen till vrede. Nu går det sannerligen för långt. Först kommer han hit och låtsas vara någon slags märkvärdig helbrägdagörare och sedan påstår han att den messianska tidsåldern har börjat och att han är Messias. När han sedan blir ombedd att bevisa detta så säger han att vi inte har gjort oss förtjänta av det. Man kanske kan förstå deras reaktion.
så begav han sig ner till Kapernaum, en stad i Galileen, och undervisade folket på sabbaten. De kände sig träffade av hans undervisning eftersom han talade med makt och myndighet. I synagogan fanns en man som hade en oren ande som skrek: "Vad har vi med dig att göra, Jesus från Nazaret? Har du kommit för att fördärva oss? Jag vet vem du Guds helige." Då talade Jesus strängt till anden: "Tig och far ut ur honom." Anden kastade omkull mannen mitt ibland dem och for ut ur honom utan att skada honom. Alla blev mycket häpna och sade till varandra: "Vad är det med hans ord? Med makt och myndighet befaller han de orena andarna, och det far ut." Och ryktet om honom spreds överallt i trakten. Jesu undervisning blev bryskt avbruten av ett gällt skrik som skar genom den fridsamma sabbatsmorgonen. Undervisningen och läraren glömdes bort när en man från den bakre delen av synagogan högljutt började ropa: "De orena andarna tycker inte om att höra människor be och läsa Bibeln." Men när mästaren började lägga ut texten kring Toran och himmelriket blev det för mycket och han fick ett raseriutbrott. Så snart de kom ut ur synagogan gick de till Simons och Andreas hus tillsammans med Jakob och Johannes. Simons svärmor låg sjuk i feber och de talade genast med Jesus om henne. Då gick han fram, tog hennes hand och reste henne upp. Febern släppte och hon betjänade dem. På kvällen, när solen hade gått ner, kom man till honom med alla som var sjuka och besatta. Hela staden var samlad utanför dörren. Han botade många som led av olika sjukdomar och drev ut många onda andar. Men han tillät dem inte att tala, eftersom de visste vem han var. Tidigt på morgonen, medan det ännu var mörkt, steg Jesus upp och gick ut till en enslig plats och bad där. Simon och de som var med honom skyndade efter, och när de fann Jesus sa de till honom: "Alla söker efter dig." Han sa: "Vi går någon annanstans, till byarna här omkring, så att jag kan predika där också. Det är därför jag har kommit." Och han gick och predikade i deras synagogor i hela Galileen och drev ut de onda andarna. Efter detta mirakulösa helande blev Simons hus centrum för verksamheten i Galileen. När det var i Kapernaum bodde det där: "Rävarna har sina lyor och himlens fåglar har bon, men människosonen har inte någon plats att vila sitt huvud." Men inte när han var i Kapernaum. Många händelser ägde rum i detta hus. En dag när Jesus undervisade folket satt där fariser och laglärare som hade kommit från alla byar i Galileen och Judeen och från Jerusalem. Och han hade Herrens kraft att bota. Då kom några män som bar en lam man på en bår. De försökte komma in med honom och lägga ner honom framför Jesus. Men när det för folkmassan skulle inte fann någon möjlighet att ta sig in med honom, gick de upp på taket och firade ner mannen på båren mellan takstenarna, mitt framför Jesus. Jesus såg deras tro och sade: "Min vän, du har fått förlåtelse för dina synder." De skriftlärda och fariserna tänkte: "Vad är det för en härdare? Vem kan förlåta synden? Det kan ingen utom Gud." Men Jesus visste vad de tänkte och sade till dem: "Vad är det ni tänker i era hjärtan? Vilket är lättast att säga: du har fått förlåtelse för dina synder, eller att säga: stig upp och gå? Men ni ska veta att människosonen har makt här på jorden att förlåta synder." Sedan sade han till den lame:
Till dig säger jag, stig upp, ta din bår och gå hem. Genast reste han sig i allas åsyn, tog bädden som han legat på och gick hem, under det att han prisade Gud. Alla blev utom sig av häpnad och prisade Gud, och de uppfylldes av fruktan och sade, det vi har sett idag är ofattbart. Jesus svarade dem, amen, amen säger jag er. Sonen kan inte göra något av sig själv, utan endast det han ser fadern göra. Ty vad fadern gör, det gör sonen. Fadern älskar sonen och visar honom allt vad han själv gör. Och större gärningar än dessa ska han visa honom, så att ni kommer att häpna. Ty liksom fadern uppväcker de döda och ger dem liv, så ger sonen liv åt vilka han vill. Inte heller dömer fadern någon, utan hela domen har han överlämnat åt sonen, för att alla ska ära sonen, liksom det ärar fadern. Den som inte ärar sonen, ärar inte heller fadern som har sänt honom. Amen, amen, säger jag er. Den som hör mitt ord och tror på honom som har sänt mig, han har evigt liv och kommer inte under domen, utan har övergått från döden till livet. Amen, amen, säger jag er. Den stund kommer, ja, den är nu inne, när de döda ska höra Guds sons röst, och det som hör den ska få liv. Ty liksom fadern har liv i sig själv, så har han gett åt sonen att ha liv i sig själv. Och han har gett honom makt att hålla dom, eftersom han är människoson. Förvåna er inte över detta, ty den stund kommer då alla som är i gravarna ska höra hans röst och gå ut ur dem. Det som har gjort gott ska uppstå till liv, och det som har gjort ont ska uppstå till dom. Jag kan inte göra något av mig själv. Efter det jag hör dömer jag, och min dom är rättvis. Ty jag söker inte min egen vilja, utan hans vilja som har sänt mig. Om jag vittnar om mig själv gäller inte mitt vittnesbörd. Det finns en annan som vittnar om mig, och jag vet att hans vittnesbörd om mig är sant. Ni har skickat bud till Johannes, och han har vittnat för sanningen. Jag tar visserligen inte emot en människas vittnesbörd, men jag säger detta för att ni ska bli frälsta. Han var en lampa som brann och lyste, och för en tid ville ni glädja er i hans ljus. Själv har jag ett vittnesbörd som är större än Johannes. Det verk som fadern har gett mig att fullborda, just det verk som jag utför, det vittnar om att fadern har sänt mig. Fadern som sänt mig har vittnat om mig. Ni har varken hört hans röst eller sett hans gestalt, och hans ord blir inte kvar i er eftersom ni inte tror på den som han har sänt. Ni forskar i skrifterna eftersom ni tror att ni har evigt liv i dem. Det är det som vittnar om mig, men ni vill inte komma till mig för att få liv. Jag tar inte emot ära från människor. Jag känner er och vet att ni inte har Guds kärlek i er. Jag har kommit i min fars namn och ni tar inte emot mig. Men kommer det någon annan i sitt eget namn tar ni emot honom. Hur ska ni kunna tro när ni tar emot ära av varandra och inte söker den ära som kommer från den enda guden? Men tro inte att jag kommer att anklaga er inför fadern. Den som anklagar er är Mose, han som ni satt ert hopp till. Om ni trodde Mose skulle ni tro på mig, för det är om mig han har skrivit. Men om ni inte tror hans skrifter, hur ska ni då kunna tro mina ord? När Jesus sedan gick ut såg han en publikan som hette Levi sitta vid tullhuset. Han sade till honom, följ mig. Då lämnade Levi allt och steg upp och följde honom.
Sedan ordnar han en stor fest för Jesus i sitt hem, där en mängd publikaner och andra låg till bords med dem. Fariserna och deras skriftlärda kritiserade hans lärjungar och frågade: "Varför äter och dricker ni tillsammans med publikaner och syndare?" Jesus svarade dem: "Det är inte det friska som behöver läkare utan det sjuka. Jag har inte kommit för att kalla rättfärdiga till omvändelse utan syndare." Levi eller Matteus, som nu kom att bli en av Jesu lärjungar och en av evangelisterna, var alltså tullindrivare, en av dåtidens skattetjänstemän. Det hade inte speciellt bra rykte, eftersom det drev in pengar till Herodes Antipas utsvävande liv och till de romerska soldaternas omkostnader. Av judarna sedda som förrädare och tjuvar. Det hade en avskyvärd sysselsättning. Men Jesus såg något annat till Levis stora förvåning. Gud hade redan förberett hans hjärta genom Johannes döparen och Jesu ord. En sabbat tog Jesus vägen genom ett sädesfält och hans lärjungar ryckte av ax som de gnuggade i händerna och åt. Några av fariserna sade då: "Varför gör ni det som inte är tillåtet på sabbaten?" Jesus svarade dem: "Har ni inte läst vad David gjorde när han och hans följeslagare var hungriga? Hur han gick in i Guds hus och tog skådebröden och åt och gav sina män. Det bröden fick endast prästerna äta." Och han tillade: "Människosonen är sabbatens herre." En annan sabbat gick han in i synagogan och undervisade. Där fanns en man vars högra hand var förtvinad. De skriftlärda och fariserna iakttog Jesus noga för att se om han skulle bota någon på sabbaten. De ville få något att anklaga honom för. Men han visste vad de tänkte och sade till mannen med den förtvinade handen: "Stig upp och kom hit." Då reste han sig och gick fram. Jesus sade till dem: "Jag frågar er, är det på sabbaten mera tillåtet att göra gott än att göra ont, att rädda liv än att döda?" Och han såg sig omkring på dem alla och sade till mannen: "Räck ut din hand." Mannen gjorde det och hans hand var nu frisk. Men det blev fullständigt ursinniga och började diskutera med varandra vad de kunde göra med Jesus. Ännu en gång var fariseernas kritik riktad mot Jesu val av lärjungar och inte vad Jesus själv gjorde. Det gällde sabbaten och lärjungarnas beteende att rycka ax och gnugga dem i sina händer. De menade att detta bröt mot sabbatsbudet. Vid den tiden gick Jesus upp på berget för att be, och han bad hela natten till Gud. När det blev dag kallade han till sig sina lärjungar och valde ut bland de 12 som han kallade apostlar. Simon, som han gav namnet Petrus, och hans bror Andreas, Jakob och Johannes, Filippos och Bartolomeus, Matteus och Thomas, Jakob, Alfeus son, och Simon som kallades Ivraren, Judas, Jakobs son, och Judas Iskariot, han som blev förrädare. Lukas påvisar vilka tvivelaktiga personer Jesus hade valt till lärjungar. Fiskare, skatteindrivare och syndare. De åt och drack istället för att be och fasta. De fuskade med sabbatsfirandet för att stilla sin hunger. Det var inte precis den där fromma sorten. De hade inte fått den sedvanliga torakunskapen som Johannes lärjungar. Det var som oskrivna blad, rena och tomma pappersark som Jesus kunde skriva på. De
Det kan ibland vara lite svårt att riktigt förstå vilka som var Jesu 12 lärjungar. Vilka det var, deras släktskap och relationer till varandra. Här en kort presentation av de olika männen som utsågs av Jesus till att bli människofiskare. Under de 3 år som Jesus tjänst varade blev det givetvis fler efterhand. Och det fanns även många kvinnor som följde honom. Till exempel Maria Magdalena, Petrus hustru, den samaritiska kvinnan, Susanna och många andra. Bland de män som nämns och som lätt kan blandas ihop med de 12 är bland annat evangelisten Lukas som troligtvis aldrig träffat Jesus personligen men blev ändå lärjunge och en av Paulus närmaste medarbetare. Likaså evangelisten Markus som var en nära medarbetare till aposteln Petrus. Möjligen hade han kommit i kontakt med Jesus i något tillfälle i Jerusalem. Paulus blev ju efter sin omvändelse en av de mest hängivna lärjungarna och öppnade bland annat dörren för oss hedningar att också kunna bli Jesus sanna lärjungar. Ta den tid du behöver och studera lärjungarna närmare. När Jesus såg folkskarorna gick han upp på berget. Han satte sig ner och hans lärjungar kom fram till honom. Då började han tala och undervisa dem. Saliga är de som är fattiga i anden, för dem tillhör himmelriket. Saliga är de som sörjer, för de ska bli tröstade. Saliga är de ödmjuka, för de ska ärva jorden. Saliga är de som hungrar och törstar efter rättfärdighet, för de ska bli mättade. Saliga är de barmhärtiga, för de ska få barmhärtighet. Saliga är de renhjärtade, för de ska se Gud. Saliga är de som skapar frid, för de ska kallas Guds barn. Saliga är de som blir förföljda för rättfärdighetens skull, för dem tillhör himmelriket. Saliga är ni när människor hånar och förföljer er och ljuger och säger allt möjligt ont om er för min skull. Gläd er och jubla, för er lön är stor i himlen. På samma sätt förföljde man profeterna före er. Med bland annat dessa ord till undervisning och mycket annat påbörjade mästaren processen att omvandla fiskare och skatteindrivare till lärjungar. Han började arbetsuppgiften att hälla nytt vin i nya skinnsäckar. Jesus gick ner tillsammans med dem och stannade på en slätt. Där var en stor skara lärjungar och mycket folk från hela Judén och Jerusalem och från kuststräckan vid Tyros och Sidon. De hade kommit för att höra honom och bli botade från sina sjukdomar. Också de som plågades av orena andar blev botade. Och allt folket ville röra vid honom eftersom kraft gick ut från honom och botade alla. Jesus lyfte blicken, såg på sina lärjungar och sade: saliga är ni som är fattiga. Er tillhör Guds rike. Saliga är ni som nu hungrar. Ni ska bli mättade. Saliga är ni som nu gråter. Ni ska skratta. Saliga är ni när människor hatar er och stöter bort er. När de hånar och smutskastar er. Allt för människosonens skull. Gläd er på den dagen. Jag hoppa av glädje, ty se, er lön blir stor i himlen.
På samma sätt gjorde deras fäder med profeterna. Men ve er, ni rika. Ni har fått ut er tröst. Ve er, ni som nu är mätta. Ni kommer att hungra. Ve er, ni som nu skrattar. Ni kommer att sörja och gråta. Ve er när alla människor talar väl om er. På samma sätt gjorde deras fäder med de falska profeterna. Men till er som lyssnar säger jag: älska era fiender och gör gott mot dem som hatar er. Välsigna dem som förbannar er och be för dem som förorättar er. Om någon slår dig på den ena kinden, så vänd också den andra kinden till. Och om någon tar ifrån dig manteln, så låt honom också ta din livklädnad. Ge åt var och en som ber dig, och om någon tar ifrån dig vad som är ditt, så kräv det inte tillbaka. Allt vad ni vill att människor ska göra er, det ska ni göra dem. Om ni älskar dem som älskar er, ska ni ha tack för det. Också syndare älskar dem som visar dem kärlek. Och om ni gör gott mot dem som gör gott mot er, ska ni ha tack för det. Så handlar också syndare. Och om ni lånar åt dem som ni hoppas ska betala tillbaka, ska ni ha tack för det. Också syndare lånar åt syndare för att få tillbaka vad de lånat ut. Nej, älska era fiender. Gör gott och ge lån utan att hoppas få igen något. Då ska er lön bli stor och ni ska vara den högstes barn, eftersom han är god mot det otacksamma och onda. Var barmhärtiga, så som er fader är barmhärtig. Efter att ha samlat sina fiskare, skatteindrivare och sådana som aldrig kunde göra några storverk, och utvalt 12 av dem till att bli hans lärjungar, så inledde Jesus den formella utbildningen av de texter vi känner igen som utdrag ur Bergspredikan. Verkar i stort sett vara en förkortad version av Matteus skrift.